Jag har sett många gånger i Erasmus, externa medier, rapporter, betonar. Det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det, och det är så att du känner hela det